Hvilket tall saknas? Det vet du at, til i Ado. Det vet du at det er 1 kilogram er like med 1000 gram. Det betyder at om du har 0,4, då har du mindre än 1000 i alla fall. Så har du 4, 0,4 multiplicerar med 1000 är ju 400 gram. Så har vi 400 här. En deciliter är lika med 10 centiliter. Så om du har 25 här nu, centiliter, det måste vara 2,5. Antingen du dividerar 25 med 10, eller du multiplicerar, ja, 10 med 2,5 så får du 25. Det spelar ingen roll hur du gör. Antingen du dividerar 25 med 10, så får du 2,5, eller du multiplicerar 10 med 2,5, då får du 25 också. Så det är därför att den vill jag ta efter. Så det är 2,5. Okej, då har vi 1 meter är lika med 100 centimeter. Så om du har 7,2 meter, det måste vara 7,2 multiplicera med 100 centimeter. Så det är 720 centimeter. En milliliter är lika med en kubik centimeter. Så det måste vara den här är 65 kubik centimeter.